Jag känner att du talar till mig, Karl. Det är de här frågorna jag brinner för. Jag vet inte hur ni känner nu, men jag har ganska mycket gåshud just nu efter all den informationen. Att liksom bara matas in med det här. Men just det här att sluta med hoppet, det är en bra övergång. För det hoppas jag att jag kan lyfta lite grann. Att prata om giftfria förskolor med ett frågetecken lite grann. Och se hur kan vi egentligen åstadkomma en lösning lite grann på det här. Lite kort om mig bara. Jag jobbar på ESAM här i Umeå och vi har funnits sedan 25 år tillbaka och jobbar med hållbarhet i brett. Och jag brinner för det här för att jag har jobbat i Ronneby kommun förut och studerat hållbar stadsplanering. Och jag kände att den här kemikaliefrågan, den kommer ändå in i ett så hållbart samhälle. Och just när man pratar om cirkelekonomi som kanske några andra har hört mig tala om. Det är väldigt viktigt att vi liksom har kretslopp som fungerar, som inte återcirkulerar farliga saker. I samband med att jag jobbade med en förskola som vi kommer att prata om mer här, så kände jag verkligen att men det är inte bara byggnader, det är så mycket mer som vi måste liksom se till att jobba med på ett bra sätt. Och Cradle to Cradle är någonting som man har jobbat med i Ronneby kommun, och jag ville bara visa er en kort filmklipp här från en arkitekt som har grundat det här tillsammans med en tysk kemist, som sammanfattar lite grann hela den här förmiddagen på ett kort sätt och förklarar lite grann kanske problemställning eller motivation, vad man nu vill kalla det för. Ska vi se om det funkar. Nej. Vi har ingen ljud på den, va? Ni hör, okej. Okay. You know, we've just come from this discussion of what a bird might be. What is a bird? Well. Nej. Okej. Okay. Kan man koppla det? Annars så kan jag översätta, vi får titta på. Ja, där. Ska vi se. Man har berättat om det här. This is a rubber duck. Små onda badankan. Och han visar att den här visar, alltså, den kommer med ett varningstecken i Kalifornien, som säger att det här är en produkt som är reproduktionsstörande, som är bevisad. Och så säljer man det till barn och marknadsför det till barn. Och han undrar vad är det här för kultur egentligen som vi lever i, som har sådana produkter och framställer det. Och man kan väl tänka sig lite grann att det handlar om företagets ansvar, men samhällets ansvar generellt. Och vad vi kan göra. Och Ronneby kommun har jobbat med det konceptet som den här arkitekten och kemisten har beskrivit om lite grann. Och de sa helt enkelt att de vill inte ha någon giftfri förskola. De vill ha en hälsosam förskola. Man formulerar om lite grann målsättningen. Vi ska jobba lite bredare med ämnet och försöka verkligen åstadkomma någonting positivt. Och det man har gjort med den här byggnaden, lite till bakgrunden som Martin berättade också tidigare. Man har hittat förskolor i Ronneby kommun som hade alltså mögel och fukt och skapat allergier och astma och problem för barn och personalen. Och då stod man ju framför den här frågan. Kan vi typ spendera lite pengar och renovera det här, eller hur allvarligt är det? Och då kom man på att det är väldigt allvarligt, så vi måste faktiskt riva och bygga nytt. Och då sa man att vi kommer göra någonting bra från början. Vi försöker det i alla fall. Det som var tur i det här fallet var att politikerna hade redan varit på någon studieresa och tittat på det här, och sen har man antagit ett generellt kvalitetsprogram för byggande på ett hållbart sätt och ett hälsosamt sätt. Och man hade också det här centret för forskning och utveckling som jag jobbade på, som skulle främja hållbarhet generellt i kommunen. Så man har haft liksom flera olika aspekter som har spelat in till att det fanns liksom redan en debatt i kommunen, och man ville verkligen framåt. Och processen då när man har bestämt sig att göra en ny förskola, den var väldigt brett. Man försökte börja med en intressant dialog där man verkligen frågade föräldrarna, personalen, de som skulle bygga det här, och till och med barnen, vad de ville ha i den här hälsosamma förskolan. Vad har de för mål? Vad vill de att det här ska åstadkomma? Barnen fick ju rita, och så fick ju förskolefrågorna tolka lite grann vad det skulle vara. Men man gick till platsen och tittade och hade väldigt många möten, och ramen kring det här var egentligen ett måldokument som bidrog till att det blev 400 sidor på förfrågningsunderlaget. Men man fick ändå in ett anbud. Man ställde väldigt många höga krav. Men man hade en vanlig budget på den här förskolan. 30 miljoner kronor är liksom standard ungefär för den där storleken. Det som man gjorde extra som en insats var mycket dialog och utbildning.
med alla som var involverat. Att man informerade, eller man utbildade entreprenören, projektgruppen, byggarbetarna om det här målsättningen med Cradle to Cradle och Sunda hus som ni kommer att visa nu. Vad är det och varför gör vi det här? Så att alla förstår sin roll i helheten. Så närmare byggnaden så satsade man på hälsosamma material. Och då använde man sig av den här miljödatabasen Sunda hus som kanske några har hört om. Och det är alltså ett hjälpmedel för att göra mer medvetna hälsosamma val i byggmaterial framförallt. Och då tittar kemisterna på produkterna som till exempel tarkett, golvmaterial. Och så säger de, får liksom en innehållsförteckning av den här produkten. Vad är det då? Och då får man se senare. Får den en A så är det en bra bedömning så kan man använda det. Men det kan också betyda att man får lite tecken och se, okej, den innehåller nanopartiklar eller hormonstörande ämnen. Och så vidare. Och man får också veta vad finns i tillverkningsskedet och vad finns i slutprodukten. Det kan ju finnas lite skillnader där ibland. Och det man fortsatte med här är faktiskt att man tog med sig gymnasieeleverna från byggprogrammet där. Och de fick som uppgift att tillsammans med barnen designa en grillkåta som skulle då byggas på ett sätt som är hälsosamt och utan farliga lim eller andra material. Så man försökte sprida det här också genom samarbete och sprida man det till de eleverna som då kan senare bygga och brinna för den här frågan så sprider det sig till många fler. Och så hade barnen såklart kul att vara med och vara involverat i att designa en dörr där till exempel. Sen efter byggmaterialet så funderar man lite grann mer, okej, hur kan vi då göra när vi ska faktiskt köpa in saker till den här förskolan? Och då får man väl säga att bygget var liksom ansvarad av tekniska förvaltning i det här fallet och inköp av de här sakerna, det är utbildningsförvaltning. Så det är ändå liksom, krävs ju samarbete där. Men man tittar i alla fall på möbler, på leksaker, städning och hade nära samarbete med leverantörerna. Och på den här bilden ser ni slutmötet som vi hade med stort tillagningskök där också. Så kökspersonalen, städningspersonalen, förskolepersonalen. Alla var på plats och diskuterade här. Hur känner vi nu inför läget och invigningen? Och finns det några öppna frågor? Så att man vill skapa någon form av dialog med allihopa. Att de känner att det är öppet att ställa frågor. Under tiden gjorde man också en inventering. Sunda hus gjorde en inventering på en temporär förskola där barnen hade liksom flyttat under byggtiden och tittade då på just de här leksakerna. Och vi gjorde en temakväll om det. Och den finns faktiskt på YouTube också filmat. Det är över en timme där de går igenom hela inventeringen. Så den kan man titta det helt fritt. Och jag tror att det de har hittat i den förskolan finns i väldigt många andra. Så man kan få jättebra konkreta tips därifrån också. Googlar man bara Ronneby kommun och gift för förskola. Målsättning var också ett bra inomhusmiljö som vi har hört tidigare om att det är ju superviktigt. Och man försökte som välja material där som bidrog med någonting extra som till exempel ljuddämpade mattor. Att det också blir en bra arbetsmiljö om man har ljuddämpare och att man tillåter mycket dagsljus och har liksom ljusstyrning. Och med de här mattorna är det så intressant för att i alla fall tillverkaren säger att de är mycket bättre för astma och allergier för att de samlar faktiskt upp partiklarna som flyger runt i luften och när man dammsuger så släpper de det. Så för vissa allergier är det liksom bättre än att de flyger runt hela tiden. Och för att utvärdera om det här är bara marknadsföringssnack eller om det faktiskt stämmer så har man installerat partikelmätare i några av rummen och själva ventilationssystemet styrs också av koldioxidhalten i luften. Så man har liksom ett reglerat automatiskt ventilation så att ingen behöver bry sig. Men se förskolläraren till exempel att okej, den här springer från grönt till rött så vi har väldigt höga partikelhalter här av någon anledning. Då vet man ju okej, då öppnar jag kanske fönstret och låter lite frisk luft komma in. Och dessutom så har man lite extra mätningar där man tittar på VOC, organiska partiklar, formaldehyd, radonjoner och ozon vid flera olika tillfällen. Som man mätte till exempel i början när det var ingenting i förskolan, när det var just klart byggt. Så väntar man också ganska många veckor så att liksom färgen och så vidare skulle få bort tills det kommer möblerna och tills barnen flyttade in. Så var det väldigt mycket tid däremellan. Så att det skulle vädra ut. Sen utomhusmiljön har vi pratat lite här. Utemiljön är ju definitivt mycket bättre än inomhusmiljön. Så det gäller ju att helt enkelt se till att skapa de möjligheterna så att man liksom kan vistas ute så mycket som möjligt. Och här jobbade faktiskt man tillsammans med Sveriges lantbruksuniversitet för att se till att integrera det här konceptet då. Och hitta hur man kan öka den biologiska mångfalden på plats och hur man kan få barnen att liksom koppla till maten lite mer.
Vilket är jättebra att kökspersonalen också är intresserad av att odla lite saker där på plats. Och så har man en bit skog där man kan hitta olika saker att göra. Och på den här bilden ser man att på terrassen så har man även byggt en vindskyddad, regnskyddad liten del där barnen kan sova ute. Så att man liksom ser till att de verkligen får frisk luft så ofta det går, helt enkelt. Och då hoppas man ju också på att de rör sig lite mer och inte bara sitta inne och suga på plastleksaker. Var det en fråga där? Nej? Nej. Ja, avslutningsvis, den ser ut så här. På invigningen hade vi 300 personer där, vilket är ungefär hela befolkningen av den lilla förorten i Ronneby som bodde där. Så alla var ju väldigt intresserade att komma dit. Lena Ek, när hon var miljöminister, hon var på plats också. Och hela det här, den här filosofin finns sammanfattat i den här boken som man kan ladda ner också. Och det handlar ju om att skapa hälsosamma miljöer där människor kan och vill trivas och vill vara. Precis. Så där har vi liksom ett exempel på vad som kan hända när man har möjligheten att bygga nytt. Och det man kan påpeka här igen är ju att det liksom var ett vanligt budget för att bygga en ny förskola. Det behöver egentligen bara lite mer planering och såklart mycket engagerade medarbetare och samarbete för att åstadkomma någonting bra. Men om vi tittar på hur de gör nu med befintliga förskolor, för det finns ju ändå ganska många, så har man faktiskt som nästa steg tagit fram en handlingsplan för en giftfri förskola som man implementerar nu med steg ett, att liksom giftbanta och så vidare, för att se till att verkligen alla kan känna sig delaktiga och känna att de har en bra arbetsmiljö. Ett annat exempel som jag har haft kontakt med är Skarpnäcks stadsdelsförvaltning i Stockholm, som har haft en väldigt uppmärksammad miljöhandlingsplan. Men i början kan vi väl säga så har jag haft kontakt med dem angående deras ombyggnation och renovering, där de har jobbat tillsammans med SISAP, skolfastigheten i Stockholm. Och på de bilderna ser man att de har ju valt färger och golvmaterial och till och med klämskydd som är grönt, eller vad man ska säga, miljövänligt. Och då har de jobbat med ett system som kallas för byggvarubedömningen, där man också kollar vilka byggmaterial, vilka kemikaliekrav och så vidare, att de är bra. Så de har satt väldigt höga krav på renovering och även på framtida nybyggen när man kommer att jobba med miljöbyggnad framöver. Men det de annars har gjort i sin miljöhandlingsplan är ju att man har satt mål för att minska barns och personals exponering för skadliga kemikalier. Och den har fått mycket uppmärksamhet och finns att ladda ner också med en bra sammanfattning. Och man vill egentligen åstadkomma här en kemikaliesmart beteende. För pratar vi om giftfri eller pratar vi om klimatneutral, det är lite svårt att uppnå, kan man väl säga. Då klimatneutral är vi om vi inte finns, då har vi inga emissioner. Men egentligen kan man ju kanske påverka med positiva emissioner som naturen har det. Och kemikaliesmart beteende betyder då att man helt enkelt får se till vilka saker som är farliga och vilka som är inte farliga. Och då har man då koncentrerat sig på mat och mathantering, möbler, elektronik, hygien, lekmaterial, städning och tvätt samt avfall. Och då var då den nuvarande miljöministern på plats också. Och man har haft ett väldigt bra samarbete med kökspersonalen och haft hanteringar där. Hur kan vi planera bättre, hur kan vi få bort bekämpningsmedel från maten och så vidare och öka andelen ekologiskt. Och det har de gjort från 20-40%, och i vissa förskolor har man även ökat till 60% utan att ha några extra kostnader egentligen. Så inom vanliga ramen. Och sen har man såklart också hunnit med att samla in matavfall på mycket bättre. Alltså sortera också farligt avfall och helt enkelt genom utbildningar försöka få alla att lära från varandra. Och det kan man läsa mer om i planen, vi länkar den nere. Sen ett annat exempel. Eller det man kan säga här är den här miljöhandlingsplanen var ju för hela Skarpnäcks stadsdelsförvaltning, och det är väldigt många förskolor som man har jobbat med här. Det här exemplet kommer från Malmö och Gustenborg, den andra, där man har jobbat med en mer giftfri förskola. Det var den målsättningen, och då var det en grupp från Malmö stad, MKB som är fastighetsbolaget, och Naturskyddsföreningen i Malmö som har startat det här projektet med Malmö stads miljöanslag och drivit det under ett år. Med syftet att öka medvetenheten för att alla ska kunna bidra till utformningen av framtidens förskolor. Och Augustenborg kan man säga, jag hade redan varit där under min utbildning, för att Augustenborg har varit ekostaden-projekt för många år sedan. Så man har liksom haft en ganska hög medvetenhet egentligen i området och också på förskolan.
Men man såg att det, liksom, det krävs mer, de vill mer. De har redan fått upp ögonen. Så syftet var att identifiera materialet konkret och produkter som man vill få bort från förskolan. Och sen att hitta goda alternativ och utvärdera dem också. Och då kan vi kika lite mer på vad de har gjort i inventeringen direkt. De har använt sig av Naturskyddsföreningens lista om 13 punkter som giftblandar förskola. Och då gick de genom hela, alla avdelningar och tittade på att gallra bland plastleksakerna, ta bort de som är kladdiga och luktar konstigt och mjukplast, och framförallt de gamla också. Jag menar, det nya leksaksdirektivet kom ju också igång vid 2013 och tog kraft 2007, så allting som är äldre än det är ju, vet man ju inte så mycket om, så det är bättre att liksom byta ut det. Sen har man ju såklart tittat på elektronik som inte är leksaker, andra saker som inte är leksaker, och tagit bort det. Skippa skumgummi i både sovmadrasser och andra på skötborden och så vidare. Då finns det bättre alternativ än PVC-material. Och framförallt när man köper in nya saker, att gosa djuren och allt möjligt textil, att man tvättar bort det först. För då får man faktiskt bort väldigt mycket. Man känner ju när man tar ut nya saker, de luktar ju på ett visst sätt. Och då är det ju ftalater som släpper ifrån. Man har sett till att skrota konserverna i maten, för de är ju alla behandlade med något form av BPA-skikt. Viktigt också att man värmer utan plast. Maten som man vill värma upp igen. Det går ju bra på porslinstallrikar. Men där har man faktiskt också gjort en insats som jag kommer att prata om lite mer. Man har sett till att undvika vinylhandskar. Byta ut dem mot nitril som är bättre. Och ungefär samma sak som de här tvättlapparna. Som man har liksom i lätt fungerande. Så de är ju fullt med parfymerade ämnen och så vidare. Och sen superviktigt då städning också, att man får bort dammet som samlas på vissa ställen, att man liksom har nästan dammfällor någonstans som inte går att städa. Det är viktigt att försöka jobba där med städningen tillsammans och se till att det liksom blir enkelt för alla, att det kan bli städat, för att annars så kryper barnen runt och bara tar i sig, som vi har hört. Jo, så de olika stegen de jobbade med var implementering i början, att man ser till att det här projektet på något sätt förankras i verksamheten och man får delaktigheten upp från alla som är med där. Och sen då att man gör en väldigt genomgående inventering. Och under tiden så har man också jobbat mycket med att utbilda personalen och utbilda föräldrarna, de som vill. Sen har man sett till att kolla inköpen och alternativ, och så har man även testat och utvärderat. Och bland annat har man testat och utvärderat tallrikar, ser man på den här bilden där nere. Där är det ju liksom lite krux med arbetsmiljöfrågor, och så man vill inte använda porslin för det är för tungt och det kan gå sönder, man vill inte använda glas och metall kan man inte värma, och då har de liksom hittat olika alternativ, bland annat bambu, och verkligen sett till okej, vi köper några små saker för det får vi göra, och sen utvärderar vi och ser hur vi kan göra med nästa upphandling som påverkar då fler. Och det viktigaste nog är uppföljning och resultat, att man ser till att verkligen få tillsammans alla synpunkter och se till vad som har fungerat, vad som inte fungerar och hur man kan gå vidare med det, även om det här projektet avslutas så att säga. Hur kan andra ha nytta av det? Och jag tror en av de viktigaste frågorna som man tog ut där är, behöver man verkligen en viss produkt? Att man verkligen tänker efter, är det någonting vi absolut behöver eller är det kanske inte alls så viktigt? I det här fallet hittar man också en hopphäst i det här PC-plasten som inte alls var så bra, och då sa man nej, men vi vill ha en hopphäst, och då hittar man ett tygalternativ och kunde liksom använda det istället. Så det går ju att liksom bara kolla upp och se vilka hjälpmedel som finns. Men avslutningsvis så tänkte jag att jag tror vi måste alla jobba lite mer med försiktighetsprincipen, att vi liksom verkligen väljer de sakerna som vi kan ta reda på, vi ställer frågor, vi får veta vad de innehåller. Och jag tänkte också lite grann att några andra berättade om det här. Hur kan vi göra så fel? Jag bodde på Island ett tag och där upptäckte man bara för några år sedan att det var en skola i samma byggnad som en sopförbränningsanläggning. Och då märkte man att barnen mådde inte alls så bra av det. Och deras första åtgärd var att faktiskt sluta att bränna soporna just när barnen är i skolan. Och det är lite skrattretande för oss idag, men jag tror att många andra saker kommer vi känna skrattretande om några år, när vi märker att varför har vi inte tagit bort de här sakerna, vi visste egentligen det. Och jag tror det handlar om att liksom nå ut med den informationen och skapa medvetenheten och hjälpas åt för att åstadkomma. För det är ett väldigt komplext tema och man kan känna sig ganska små i det här sammanhanget och att man inte kan påverka. Men jag tror vi alla kan ta ett steg vidare.
att bara ta vad ni har lärt från idag och prata med en kompis eller med någon kollega på fikarasten är ju liksom första steget till en dialog. Att skapa samarbete framöver, det tror jag är jätteviktigt. Och som sagt, det finns, ni har redan fått en massa länkar, jag har också lagt in några till. Mycket information, bland annat Naturskyddsföreningens operation Giftfri förskola, där man har verkligen konkreta tips till både föräldrar och förskolorna. En lathund för giftbefria förskolan med alla möjliga konkreta åtgärder. Sen finns det även ett EU-system som heter RAPEX som varnar för farliga leksaker, där man kan liksom skriva in och så får man upp information, innehåller det här, PVC och så vidare. Och så vill jag också lyfta Hedlunda förskola här i Umeå, där man har jobbat väldigt hårt med frågan att få det giftfritt och ändå passiv husstandard, som är en väldigt, väldigt bra exempel. Men avslutningsvis så tänkte jag bara säga att allt det här, nu pratar vi om förskolor, men som Carl också sa, det viktigaste är väl kanske att vi skyddar våra gravida kvinnor och ser var de finns. Och var finns barnet det första året? Ja, det finns ju i våra bostäder. Så jag tycker att vi borde sätta samma krav på att bygga hälsosamma bostäder och se till att det materialet vi använder där är inte farligt. Så det är bara att ta ett steg framåt, läsa på. Då vill jag tacka för mig.